att se till att det är ett mål. Lagen emellan igen. De Gysser mot Schmid alltså. De Gysser sätter en brant i mål. Högt upp i taket. Ett mål skiljer. Johansson avslutar. Sätter utanför. Lindberg tar returen. Hammar över till Johansson. Kvitterat. Stansson varken dömt eller... Där vi kikar på Johansson sätter dit för 2-1. Det andra målet för den här lagen lägger i en extra växel ut i den delen. Mitten tack på skott. Humör! Och då går det Sällström i mål. Det är inte Bella Gomolko som nu! Oj, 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 hon hittar krysset! Det är på Toba. Hittar målet och hon gör det bakom. Tar vägen. Det är utdelning omgående. Jakobsson behöver bara 10 sekunder. Lundin testar ett handelsskott med en limma Axelsson för att sen hitta Gustafsson på djupet. In mot Svarvarsson. Nekarsson. Här är det läge från halva plan för Svarvarsson. Drar Heidi men hon är omutlig. Här öppnar det upp sig på Blum, också hunnit målform. Blum! Heini fortsätter storspela. Och Heini vinner ytterligare en duell, vi kan lägga. Bren kommer nu greppet där och hittar Lundin. Lundin kommer in på skraften som rekryterar! Alzano som skjuter rakt upp i nätbaket! Oj, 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 vilket mål av Isabel Balzano! Mot ett läger. Lägen som har spelats igenom. Och där har vi läget. Matilda Sjödin lobbar in den i mål. Jättefart bryter in Buschek. Backar aktion. Vilket individuell prestation av Buschek. Som... Ja, Kauppi. Kauppi håller i. Kauppi trampar. Kämpfångar upp. Check. Roligt snabb Buschek. Backer till däckspel med Kinin och kör mål. Den är en på bollen och går tvärt. Kauppi. Vi avvaktar utvisning men Vera Kauppi sätter upp den i det taket. Prestation av Vera Kauppi. Hon gör det riktigt fint. Lisa Haglund kommer här. Ska extra poängen hamna hos Wahlberg. Räddningen Nysjö. Andra bollen. I mål! I mål från Ida Sundberg. Det är Wahlberg som vinner och de gör det med 2-1.